Den här uppgiften liknar en tidigare uppgift där det handlar om att minimera volymen av en cylinder som i sin tur genereras av den här rektangeln. I det här fallet så har rektangeln en begränsning av en linje, är lika med 4 minus x. Det gör att rektangens dimensioner är bas x och höjd 4 minus x. Vi kan teckna arean av den här rektangeln. Och det blir ju bara bas gånger höjd, det vill säga x gånger 4 minus x. Vi kan också nu teckna volymen av cylindern. Och den ska alltså rotera runt x-axeln, det sa jag inte, men det ska den göra. Så då, det innebär att det blir ju pi r2 gånger x och r i det här fallet är ju höjden 4 minus x som då ska kvadreras. Så vår volymfunktion för cylindern är pi gånger 16 minus 8x plus x2 inom parentes gånger x. Och multiplicerar vi ihop det här så får vi en funktion med tre termer. Px3 minus 8px2 plus 16px. Den här deriverar vi på vanligt sätt och söker max och min, maximum i det här fallet. Det är ett vanligt polynom, inga konstigheter med det. Vi sätter derivatan lika med 0 och vi kommer få en andra grads ekvation. Vi kan dividera bort 3pi så får vi x kvadrat minus 16 tredjedels x plus 16 tredjedelar. Och den ska då vara lika med 0. Det här kan man ju enklast lösa med PQ-formen. Så då får vi ju 16 sjättedelar plus minus roten ur 16 sjättedelar i kvadrat minus q då som är 16 tredjedelar. Och så roten ur det. Och den här löser vi. Vi skriver om under rottecknet lite grann, kvadrerar, gör gemensam nämnare. Och det kommer att bli lite snygga siffror här. Det är tillrättalagda uppgifter naturligtvis. Så vi stannar på 16 sjättedelar plus minus. Och här har vi 64 trettiosjättedelar som vi ska dra roten ur. 16 sjättedelar plus 8 sjättedelar. Och då får vi två lösningar. Den ena är x1 är lika med 24 sjättedelar som är 4. Kan vi direkt se här att det kommer att vara ett minimivärde på volymen. Det är även ett minimivärde på arean. X kvadrat är 8 sjättedelar, det är 4 tredjedelar. Det är ju ett maxvärde för volymen av cylindern. Inte arean av den gröna rektangeln. Värt att påpeka. Maxarean får vi ju när x är 2. Då blir det en kvadrat. Vi testar också med andra derivatan. Och försäkrar oss om att 4 tredjedelar verkligen är ett max. Och andra derivatan verifierar detta. Så x2 lika med 4 tredjedelar är verkligen ett maximum på volymen. Vi ska också räkna ut, eller beräkna volymen. Stoppar vi in 4 tredjedelar x lika med 4 tredjedelar i uttrycket som vi har byggt för volymen. Och beräknar detta. Här kommer vi fram till att det är 256 27-dels pi, eller ungefär 29,8 volymenheter. Och vi tar GeoGebra till hjälp igen. Här har jag ju tagit en 3D-version också av GeoGebra och tecknat den här cylindern. Så när A nu varierar mellan 0 och 4, vi bryr oss inte om när den är över 4, det är inte intressant. Men här kan vi se, där har vi max area på rektangeln som är då en kvadrat. Då har vi volymen till 25. Men ni ser här när vi minskar lite grann så kan vi komma upp till 29,79 ungefär. Och det är då x lika med 4 tredjedelar. Där har vi vår maximala volym på cylindern.